IOPT är en av de två stora fysiktävlingarna i världen. Det är en lagtävling. IOPT är en rätt så gammal tävling. Den började i Ryssland i mitten på 80-talet och blev sedan internationell. Och nu för tiden är det länder som Sverige, Tyskland, Kina, Taiwan. Och senast så var det nästan 30 länder som deltog. Det som jag tycker är riktigt spännande är att varje år så får man 17 stora öppna problem som man får ta och forska på. Och just det här att det är öppna problem som man kan ägna mycket tid åt istället för de här 10 minuters problemen i läroboken. Det är bland det mest spännande som jag har stött på som lärare. Det som gör IPT-problemen speciella är ju att det finns ingen riktig lösning på dem. De är väldigt öppna. Så att det är inte möjligt, det är inte så att när tävlingen är slut så kommer det en jury och slänger ner 17 lösningar. Utan det är mer som det är med riktig forskning att varje land kommer fram till sina egna svar. Och sen så om det finns då en del problem finns det accepterade svar, ja, då kommer man ju fram till dem. Men på många problem så ibland kommer helt nya grejer. Det är till och med så att folk publicerar nya resultat som framkommer. Så det skiljer sig IPT väldigt mycket från andra tävlingar på det viset. Alltså det är lätt när man är i skolan och så får en labb som man ska göra att se vad det är som ska göras. Men när man fick ett sånt här problem så var det liksom... Alltså man visste inte riktigt vad man skulle börja. Vad ska man mäta liksom? Så det liknar ju väldigt mycket hur man arbetar forskningsmässigt genom att man... Börja med att leta källor och titta efter vad folk har gjort och sen så tänker man efter vad som är viktigt i problemet. Om man gör det som projektarbete till exempel så kan man ju jobba tillsammans med sina elever i en liten grupp. De får börja med att spåna kring vad händer för någonting, kan man förstå. Och så är det häftig fysik.